Kameraoffensiv ska stoppa gängen. Ja, det meddelades tidigare idag av Tidöpartierna som ett av flera förslag för vad som behöver göras för att stoppa den här eskalerande våldsvågen. Jens Lapidus är med oss för att svara på era frågor där hemma, tittarnas frågor. Och vi ska börja med just kameraövervakning. Vi har fått en fråga från Johan i Göteborg. Är det verkligen lagligt att bara sätta upp fler kameror? Undrar han? Och det är det ju då inte, och det är därför man måste gå ut och titta på det här. hur man Man ska göra. Man kan säga att Det finns två olika regelverk för kameror. Det ena är privatpersoner, vad jag får sätta upp hemma på mitt hus eller på min mark. och Det andra är vad som gäller för offentliga institutioner, kommuner och regioner och såna här ställen. Privatpersoner får... Grundregeln att man får sätta upp de kameror man vill på sitt eget hus, och sådär. men man får liksom inte rikta dem hur man vill ut mot Platser som inte omfattas av, av, av min, mitt hus eller mitt ägande, så att säga. Mm. Däremot, när det gäller kommuner och regioner och så, där, så har det funnits en ganska krånglig byråkrati där de måste ansöka hos en slags integritetsskyddsnämnd om att få göra det här. Och det är bland annat det nu som eh, regeringen då vill ta bort. Man vill också få upp fler kameror, faktiskt fysiska kameror på olika platser och man vill också få möjlighet att använda ansiktsigenkänning på vissa av de här kamerorna. Och liksom allmänhetens tolerans har väl ökat för kameraövervakning i relation till integritetskränkning nu när liksom våldsvågen har eskalerat? på Det sättet? Gissning som den är det. Gjort. Det har inte gjorts några undersökningar de senaste dagarna men redan innan så var allmänhetens tolerans just för övervakningskameror hög. Det tycker de flesta i Sverige verkar vara en rimlig, bra grej att sätta upp. Vi ska gå vidare och då ska det handla om ungdomsfängelser, Axel. Ja, det var i förra veckan som justitieminister Gunnar Strömmer gav Kriminalvården i uppdrag att påbörja arbetet, arbetet med ungdomsfängelser alltså som ska stå klara senast 2026. Och det här är det många som är nyfikna på. Vi kan lyssna på en fråga. Om det här vanliga, alltså har inte fungerat hur ska de här ungdomsfängelserna fungera? Ja, vad säger du på den frågan? Om vuxenfängelse inte har funkat, Varför ska ungdomsfängelse fungera? Ja, det är en väldigt bra fråga. Jag jag är rädd att jag kanske inte kan inte helt svara på det. Men om, vi, om man backar lite bandet Historiskt så hade vi ungdomsfängelser i Sverige fram till ungefär 20-25 år sedan. Mm. Så Precis när jag började jobba som jurist och advokat då ändrades det här systemet. att Man fick då sluten ungdomsvård på Sis-hem eh, i att Egentligen går vi tillbaka till någonting som vi redan har haft. Och I till exempel Danmark och Finland då ja, då har man ju, då kan man man döma personer under 18 år, naturligtvis bara i undantagsfall mm. men till då särskilda avdelningar på fängelserna. Och det är troligtvis så ungefär det kommer fungera. Va? Det är inte tänkt att vi ska liksom stoppa in 16-åringar med vuxna vaneförbrytare. Mm. Vad regeringen har sagt och så, som jag tror att det kommer bli det här, det är att man kommer att ha specifika avdelningar på befintliga anstalter, med extra hög personaltäthet där personer under 18 år kan hamna. Men Är det bra eller dåligt? Funkar eller funkar det? Inte? Vad säger statistiken från andra länder? Ja, alltså så här va. det handlar om säkerheten och att kunna ha eh, fysiska byggnader som klarar av att hålla de här personerna mm. på ungdomsvårdhem sista man har till exempel of, inga murar utan mm. det kan finnas staket på vissa sällsam och så där, men inga murar men på fängelser i vart fall fängelser av högre säkerhetsklass ja, då har man murar man har en annan typ av kameraövervakning man har andra regler när det gäller att bruka mobiltelefoner och sånt där och jag tror det är det man vill komma åt här men det jag tycker är viktigt det är ju eh, det det finns en fantastisk bok som heter Djurfabriken av en av mina favoritförfattare. Det är att vi får inte skapa djur, om ni förstår vad jag menar. Va? För petar man in barn i fängelser så finns det risk att man får ut något mycket värre. Så att man måste upprätthålla vårdinsatserna och en rimlig nivå för unga personer på de här ungdomsanstalterna. Vi ska gå vidare till nästa fråga, och då handlar det om något som det har pratats mycket om just den här senaste veckan, nämligen militären. Axel. Ja, det har varit en riktig snackis. Bland annat så har Socialdemokraternas partiledare Magdalena Andersson varit ute och krävt sett in militären mot våldsvågen. Och på tal om det här så ska vi få en fråga. Vad exakt menar de med att militären ska kliva in och stötta polisen i deras arbete mot gängkriminalitet? Bra fråga. Jag tror att det är många som undrar vad är det exakt militären ska och kan göra. Jag ska ärligt säga att jag hoppade ju också till när det här utspelet kom. Och Det här är ju absolut ingenting jag har jobbat med i min advokatkarriär. Liksom att titta på huruvida militärer får springa runt på gatorna. Det är, det är en helt ny frågeställning för Sverige. Mm. Så Jag var tvungen att läsa på lite. här, vad är Det är bara polis som när det gäller interna frågor får bruka våld. Bara polis. Mm. Militär får göra det i ett och undantagsfall, vid terroristattacker. Men annars är bara militären tänkt att bruka våld när det liksom kommer främmande makt, ockupation eller främmande makt som attackerar. Mm. Och därför så kan inte militären användas för att hjälpa polisen med att gripa folk eller äh, göra saker där om, man våld. Till, helt, om man inte tillfälligt ändrar det, ändrar det till exempel. Och då måste man ändra i lagar och börja andra ganska omfattande. Uh -huh. Så i första eh, nivån här så handlar det inte om att militär ska springa runt och skjuta och, och gripa folk och brotta ner folk. Men däremot kan de avlasta polisen på andra sätt. När det finns uppdrag sökuppdrag och annat som inte innefattar någon risk för bruk av våld, till exempel. Mm. Det finns också en speciell lag och den finns redan som handlar om hur man kan samarbeta med helikoptrar. E, väldigt ofta kan det krävas bevakning eller att man jagar ja. någon med helikopter. Och om det inte innefattar risk för bruk av våld ja, då kan militärer hjälpa till med detta eller kanske till försvarets helikoptrar. Det här så det är den typen av uppdrag vi kommer se för att avlasta polisen med fordon, eh, helikoptrar eller andra uppdrag, men inte springa runt och gripa folk. Så det är inte som kanske många fick en bild av, att det kommer liksom dundra in militärer? på gator och torg, Det kommer liksom. Liksom inte vara som i Rio. De har ju satt in militärer vid, fyra eller fem tillfällen mm. vid undantagstillstånd och sånt där. Och då har de har liksom parkerat feta militärfordon i korsningarna vid favelorna. Så, här. Så kommer det inte bli, tror jag, i Stockholm eller Malmö gator. Vi ska gå vidare till nästa fråga, och då handlar det precis om detta med lagförändringar. Jag funderar hur vi kan snabba på processen för det här med lagar och grejer och ta oss snabbare fram i det här med kriminaliteten. Det går för sakta. liksom. Ja, hur kan man eh, liksom snabba på processen att ändra lagar? Säg att man skulle vilja ge till exempel militärer större befogenheter än vad de har idag och då behöver man ändra lagar. Då tar ju det sin lilla tid. Det gör ju det. Och jag ska först säga så här. Jag tycker vi har fått väldigt mycket nya lagar på väldigt kort tid, både under förra regeringen och nuvarande regering. Så att det har gått ganska raskt, för att säga, över de senaste två, tre åren. Men i Sverige har vi då en lagstiftningsprocess som går ut på att vi först utreder statliga utredningar hur vi ska göra det här för man kan inte bara gå in liksom från en dag till en annan och ändra en lag, det får ju konsekvenser så det utreds och det kan ta ganska lång tid, det kan ta ett år det kan ta två år sen när vi har vi gjort det så skickas det på remiss och olika myndigheter, organisationer och instanser ska få tillfälle att sig över det här så att liksom berörda personer och expertpersoner kan komma in med sina synpunkter. Mm. Det kan vara advokatsamfundet det kan vara Amnesty, det kan vara andra som kommer in med det här. Eh, och sen så ska det naturligtvis testas av lagrådet det vill säga justitierådan. Funkar det här rent lagtekniskt? Kan det vara något ord som är otydligt eller sådär? Sen kan vi få igenom det. Men då finns det liksom snabbspår. Och det ena är att man redan tar en pågående utredning och så ger man tilläggsdirektiv till den. Då kan man liksom, ska vi säga, gena in i redan pågående process och få det snabbare. Man kan också begära att man skyndar på processerna. Jens Lapidus, tack snälla för att du svarade på tittarnas frågor. och till